Nästa kategori, det är jubileets prestation inom Special Olympics. Fatmir, alla kanske inte vet vad Special Olympics är. Kan du berätta? Ja, absolut. Special Olympics är ju egentligen en tävling för mer breddidrott för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Och det kan vara alltifrån lite svåra funktionsnedsättningar till väldigt lätta intellektuella funktionsnedsättningar. Och det är många olika typer av sporter då. Det kan vara handboll, judo, det kan vara precis vilken idrott som helst egentligen. Mm. Vi ska se vilka som har blivit nominerade till just den här kategorin, jubileets prestation inom Special Olympics. Jubileets prestation inom Special Olympics. Lovisa Danielsson, längdskidor. Mike Malmer, judo. Ricky Landgraf, handboll. Bra nominerade till det här viktiga priset. Men bara en av de här fantastiska idrottarna kan vinna. Och vinnaren är... Idrotten betyder mycket både för hälsan och för gemenskapen, glädjen som man får med föreningslivet så att säga. Se gemenskapen och glädjen som man har med det här laget. Alltså, man måste uppleva det på något sätt för att förstå det. Men alltså, det är en euforisk känsla att komma ner. Se glädjen när Jesper eller Minette skjuter mål och då blir jätteglada. Upp mot himlen! Hur kommer det sig att du hjälper till som ledare också? Man vill ge tillbaks till föreningen lite kan man säga. Man vill ge barnen en chans att utvecklas på sin nivå och att kunna hjälpa dem att utvecklas i rörelse och hälsa, så tycker jag bara att det är kul. Det är en ödmjuk kille som ställer upp. Han är duktig på att lyssna på de som kanske ligger på en lägre nivå och som finns där, som vill utveckla sig. Så finns han ju där liksom att... Och han är där också, 110. Han är här och nu. Det är någonting som kanske vi andra ledare i vårt ledarskap liksom också ska lära oss, att vara här och nu. Vad betyder det för dig att ändå vara en förebild för andra? Det är både negativt och bra. Man måste ju sköta sig, så att säga. Nej, men jag tycker det är en ära och jättehäftig känsla att det finns folk som liksom, ja, men börjar på handboll för att de har sett mig kanske på Heja Sverige eller Heja Sverige-laget eller Special Olympics. Det har betytt väldigt mycket för mig att få representera Special Olympics i två världsspel. Om jag inspirerar dem att börja träna och tävla, spela matcher, så är jag mer nöjd. Så ja! Ja, Ricky, hur skriker du nu då när du har vunnit det här priset? Såja! Ja, du, vilket fint inslag och vilken resa du har gjort. Vad betyder idrott för dig, Ricky? Den betyder allt för mig. Utan den så vet jag inte vad jag skulle gjort. Det är den som får mig att liksom, vilja fortsätta träna hårdare och bli bättre på min idrott och all gemenskap och glädje man får med den. Liksom. Sen verkar du ju vara väldigt bra på att inspirera andra. Har du alltid haft det inom dig, att vara en inspiratör? Det har byggts på under åren. Jag tycker det är jättehäftigt att kunna inspirera andra att
börja idrotta. Även medspelare och rivaler, att de kan träna hårdare och försöka bli så bra som möjligt på sina sporter, så är jag bara glad om jag kan inspirera till det. Ricky, det finns ju stjärnor och så finns det stjärnor, men någonting som slår mig när jag läser om dig och hör dig och pratar med dig, det är ödmjukheten. Hur blir man så där ödmjuk fast man är så grym? Ja, det har jag nog fått av min mamma. Man försöker liksom ha båda fötterna på jorden. Och samtidigt så gläds man ju av att jag gör bra ifrån sig. Men det handlar om att kunna vara glad för andra och vara glad för sig själv. Man behöver inte... Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara, men jag hoppas att ni förstår vad jag menar när man liksom, om man ska ha båda fötterna på jorden och liksom vara lite jordnära, så kommer man långt med sin ödmjukhet. Samtidigt som du är ödmjuk så verkar du också ha en otrolig vinnarskalle, Ricky. Du vill verkligen vinna matchen när du är med. Ja, det är klart. Det är klart att man går för att... till exempel Abu Dhabi så var det ju bara vinna, vinna, vinna i huvudet. Men i själva sporten så... huvudsaken är ju att ha roligt, men samtidigt så är det ju lite prestation att få vinna matcher. Och det är klart att har man valt en idrott så är man gillar ju att vinna lite också. Så... men man ska vara samtidigt ska man vara en bra vinnare och en bra förlorare, så att man inte blir toksur om man förlorar, utan mer men de vann det här den här gången, och då får man träna vidare och bli bättre än dem, så får man spöra dem nästa gång kanske. Och samma sak när man vinner, bara för att man vinner hela tiden eller många matcher, så ska man inte sluta där, utan man ska hela tiden utvecklas och så bra som möjligt, tycker jag. Du är en stor förebild, Ricky, för många, och stort grattis till det här priset. Det är ju ett kvitto på det, att du är en förebild och inspiration för många. Grattis till det här. Grattis, ja. Ricky. Ha en fortsatt bra kväll. Ricky Langgräsa vinner alltså jubileets prestation i Special Olympics.